Hej, här står jag vid veckans konstverk, Konungen av Yvonne Törnqvist Larsson, som är uppsatt här i Holmbergsparken 2016. Yvonne Törnqvist är född i Karlstad 1952. Hon är utbildad vid Konstfack i Stockholm och Valand i Göteborg. Och hon är nu bosatt utanför Göteborg. Hon har gjort ett flertal offentliga konstverk runt om i Sverige, i Umeå, Göteborg och Floda och nu också här i Torshälla. Hon arbetar främst som skulptör och hon tycker om att testa olika typer av material. Hon får ju tänka på var hon ska göra sitt konstverk till. Om hon ska göra konstverk som ska vara inomhus så kan hon ju använda i princip vilket material som helst. Men om konstverket ska stå utomhus permanent så måste det ju klara av väder och vind. Och då finns det andra krav på materialet. Hon tycker just sådana här materialfunderingar och att försöka hitta på lösningar kring material, att det är en del av det som är roligt med att vara skulptör. Hon började sin karriär med att jobba rätt så minimalistiskt, men hon har gått ifrån det mer och mer genom åren. Och hon inspireras rätt så mycket av naturen. Till det här konstverket så blev hon inbjuden att göra en skiss för ett offentligt konstverk här till parken. Och då var hon här i Torshälla och tittade på platsen där konstverket skulle vara. Hon läste på om historien kring Torshälla som stad och också Holmbergsparken. Och hon fick då höra historien om Georg Nyströms vision om den här Holmbergsparken. Jag pratade om Georg Nyström för ett par veckor sedan då jag berättade att han anlade den här parken på slutet av 1800-talet. Han var då Torshälla stads stadsträdgårdsmästare och han ville att Torshälla stad skulle få en egen stadspark. Och hans inspiration var Skansen i Stockholm. Och han ville då att det här skulle efterlikna Skansen och bli ett miniatyrskansen. Och när Yvonne Törnqvist hörde den här berättelsen om Skansen så tänkte hon direkt på älgen och hon ville då att det skulle finnas en älg här i Holmbergsparken. Och det tyckte också juryn som skulle ta beslut om det här offentliga konstverket. De tyckte att en älg skulle bli ett oväntat möte för besökare här i parken men ändå var förankrat i historien med, i och med Georg Nyströms vision. Och Yvonne Törnqvist fick då förverkliga den här skulpturen och fick då vara med och bidra till att förverkliga Georg Nyströms vision om Holmbergsparken som ett miniatyrskansen. Konungen som den heter, skulpturen, är gjord i betong. Den är i naturlig storlek och den ligger här på en av de högre platserna i Holmbergsparken. Och blickar ut över parken, har god uppsyn av vem som kommer och går. Och den ligger här och vilar, eller kanske gömmer sig för jägare nu när älgjakten har börjat. Det var allt för den här gången. Vi ses om en vecka.